Ja, nu ska vi snacka om tagkappingsna och det du ska göra för att luttaga till simpelt bara att redigera en mynd av okkom till filmer. Och ja, och du ska redigera en bestämd mynd efter hesa myndna eller hesa myndna. Du ser mig själv vilka gest du går mixa myndna skärman och ja. Du sa akkurat själv vad du gjort. Eller själv vad du gjort. Så, här säger jag. Jag tog mest bara följa med på film och ta en mer lite. Nej, tack och sig. Du ska inte bruka hesa eller hesa. Ja, jag riktigt gärna med det här. Så här så mycket av visst och hinner så mycket av visst och det är riktigt gärna ordentligt coola så där. Så det bra så. Och så kan du sända det till teafilmar.kollahotmail.com. Yes. Så skulle du sända bilder till teafilmar@hotmail.com eller kollahotmail.com och så lutar du och så tar vi då funnit vinnare 17. Så sänder vi ett vinning till tull och vinningen är en game 4 GB från Nema. Yep. Tack så mycket. Och till Nosko. Här ska jag. Det är skickligt cool. Ja, nu har jag också för GB så vi lycka. Yay! Och till en ny game. Och alla tärfilmarna kommer när. Ta 8, 2, 3, 4, 5, 6 och 7. Ja, och så får vi ett öjsna köra behind the scenes av okkom. Redigera en mynd av okkom. Send till tärfilmar@hotmail.com. Du kan gott redigera så nekva mynter som du vilt. Men du kan spara välja mellan hesa myndna eller hesa myndna. Vinningen är 4 GB game och tärfilmarplakat. Hej alla du där. Nu får jag göra sin chatt out till en capping som man ska redigera en mynd av till och sända den in till filmar.kollahotmail.com och man kan vinna Jama. Vi får gigabyte och här är alla tärfilmarna in, ja, och ja, allt. Så ta som till göra till Facebook för en tärfilmar så finner du två mynter till här, handan och handan. Jag ser på. Så skulle jag ta myntarna nya eller ta myntarna så vill jag redigera. Ja, här svan. Så tar den nya. Nu har vi en Apple till det. Så är det så nätt att ta nya så gör man bara så. Okej. Men så vinter så kan skapa spela mamman eller pappan eller budgeten eller systern eller akran. Antar så då till att det borde då ta myntarna nya. Windows jag hade man så bra här kopiera för man ändå Word och så man sätter in det gör det i allt för men whatever. Så nu ser vi det att är en sån duder och jag man redigerar en mynd så kan jag in och programmer som man redigerar myndna och bara ska man sen så jag det kan hända mynden med flott full här. Och ben. Nu är det näkt. Nu får jag hassa mynten av vinna för jag vinner Jaman. Nu får jag vinna Jaman. Och så sända mynten in. Så nu lägger mynten här. Så kunde det gott göra mynten och också anna och det där. Mynt till tärkapping. Bara så det finner natt så. Till tärkapping. Så nu finner jag natt. Lägger här. Nu får jag sända den in. Ta som du så gör till för hotmail.com eller tycker hotmail e-mailadressen. Så får man in här, skriv in här. Kodan här för och färna. Nu får jag sända myntarna till tärfilmar. Så nu kommer jag in. Nu skriver vi här, trycker jag här och trycker jag new. Så gör jag det. Så skriver till tärfilmar. Jag har lägger där tärfilmar till tatfilmar@hotmail.com.
Så det subjekt mynd til kapping. Det bestämmer själv vad du skriver. Skulle du trycka attachments. Jag vet inte om du sänder här eller hva du sender till men då är det så attachments. Så för det här, att man kan lägga mynten och lägga desktop till mig. Så är det mynd till kapping. Men alltså, så kan du trycka det. Nu är mynten uploadar den innan mailen. Det var börja till uploading i färgväck. Så skriver du vad ska skriva ditt namn på ett namn. Klam klart till dem smutt och ja, vad ska det bara något skriva namn till det. Och de går skriva något hälsan. Dömdes. Det är bäst. Det är nästan. Sen men nästan. Du. Nu men det sen. Så läs lutig du i kappingen. Om man vinner en Jema för gigabyte vi öppnar telefon och möjliga och backstage. Det var så mycket klamklaxa. Den ser som visst är god stil. Lutig du i kappingen. Tack för det. Bye.